Och den ska ni strax få träna på. Och sen så ska ni få hjälp av fröken Anita och skriva i sandlådan. Under tiden som ettorna skriver i sandlådan så tar ni andra upp er läsebok och tittar i dem och läser lite tyst för er själva. Varsågoda. Så fint du gjorde. Det var duktigt. Tack så mycket. Tack. Kan du gå och sätta dig? Nu får du komma fram. Nu får vi se. Där har du pinnen. Så får vi se om vi kan skriva på. Nej men. Men lilla vän. Vad är det här för en bokstav? Inte var det dagens läxa. Hur det här går till? Jag vet inte. Du vet inte. Nej, men nu tar du och suddar ut det där så ska vi hjälpas åt. Så, det var bokstaven K. Kom så hjälps vi åt. Så, och så tar vi den upp så. Och den där ner och så. Titta, så enkelt var det. Ja, du får nog träna på det här lite extra hemma. Ja. Nu ska vi se om du kan din läxa idag då. Nu vill jag höra när ni läser och ni läser högt två rader var. Varsågod och börja. Pelle som inte ville gå i skolan. Det var en gång en gosse som hette Pelle. Han ville inte gå i skolan. Då gick hans mamma till riset och sade. Du får träna mera till nästa vecka. Varsågod och sitt. Det blir bra det här. Du tränar så blir det bra. Då fortsätter du. Lilla Lasse bodde i staden, lite blek och klen såg han ut, så att hans föräldrar blev smått oroliga. Tack så mycket. Det var bra det där. Nu får du sitta ner. Då får vi höra när du läser också. Varsågod du stå upp. Det lilla biet bor i sin kupa. Bikupan står i trädgården och runt omkring växer det blommor. Tackar så mycket. Du går ju första året i skolan och så tränar du så kommer det att gå väldigt bra. Varsågod och sitt. Vill jag lyssna på de som går i andra året? Varsågod. Och så står... Stjärna. Blinka lilla stjärna där. Hur gjorde det var där? Tack. Vi har ju två pojkar i klassen också. Och nu får vi höra hur det går. Och ni går också tredje året. Eller hur? Ja. Då får vi höra när du läser. Den stilla kvällen sänker sig med frid och nöje över sig. Tackar så mycket. Nu är du sist av eleverna i klassen och du går också tredje året, eller hur? Ja. Ja, då får vi höra. Varsågod.
träden Det går bra. Träden glittrar som briljanter. Islang sjö i solen ler. Tack.